Hej på er vänner, Fredrik här med en ny video. Ja, i den här videon så kommer det faktiskt att handla om Victron Energy Blue Power och deras produkter. De har en fin produktfamilj som jag tycker är väldigt användbart i husbilar. Och jag kommer att gå igenom tre av produkterna som Victron Energy har som gör det optimalt och effektivt att använda just deras produkter i husbilen. Enkelt att installera, enkelt att konfigurera och det blir effektivt, optimalt på grund av att de kommunicerar med varandra. Ja, är ni med? Häng på så kör vi!